Detta har hänt. Vi har fått följa med en dam med svartambulansen. Och vi har nu hämtat upp en patient som har halkat i duschen och skadat sig i benet. Och när vi väl sitter i bilen så märker vi att vi har inte bensin, så det kommer räcka ända till Lycksele. Patienten har inte råd att förskottsbetala. Så nu sitter vi i bilen på väg till, ja, det får vi se. Ja, men det här ser ut att gå riktigt bra faktiskt. Jag tror vi klarar oss länge till Lillöte. Men det var bra, du kom ju på din vård till slut. Ja, det är om jag kör riktigt bra eco-driving, så vi får hoppas att jag gör det. Det kommer... Jag kan... Nej, men det här, har ni testat det här spelet Wordfeud? Det är väldigt roligt. Man lägger men vänta, diket! Du ser så... inte! Åh, gick det bra för alla som inte skadade, så att säga? Jag var lite ont i huvudet bara. Ja, men det här blir större sår på benet, tror jag. Okej, ja, men vi får helt enkelt lyfta. Det är enda raka. Inbillningssjuka, det tror jag du har. Jag måste äta tabletter så här mår lite bättre. Vi kan börja. Men det här går bra. Vi går. Försök bara tänka bort det. Det är svårt. Ja. Ja, det ser inte skönt ut. Men är det verkligen så bra idé att köra Wordfeud? Ja, det är ingen bra idé. Men det var kul i alla fall. En gång har jag lagt pajas 86 poäng. Oj, vad roligt det är. Ja. Men då ska vi se. Ja, det är bara att sträcka ut tummen och så lyfta. Men är du van att köra den här vägen? Jo, den här kör. Både blind och... Men, titta där! Vet du vad kommer? Det är ju... Den känner jag. Är det sopbilen? Ja. Men kan verkligen åka med honom? Klart vi kan. Kom igen nu, hoppa in! Okej. Ja, men det här gick väl bra? Det luktar ju skit. Ja, men alltså vi är ju framme i alla fall. Vi är ju framme, tänk på det. Nu får vi inte vara så där sur och butter. Kom igen. Nu ska vi fixa det här problemet. Inga problem. Jag ser att det ser lite arg ut. Men jag tänker, jag sänker priset med 3,50. Nej, jag ska ha gratis. Nej, inte det. Men då får vi inte göra någon förtjänst. Men jag ska inte göra det. Ja, men det här ska vi fixa. Nu ska vi ordna problemet och det är det viktigaste. Så. Men är det här verkligen hygieniskt? Det här ja. Du ser det, det är ju städat i morse. Desinfektionsmedel. Hopp. Men nu ska vi börja här operationen. Du får vara med ifall du vill. Vi börjar med bedövningsmedlet. Tabasco svartpeppar bakpulver. Det smakar skit. Och nu tänker jag på annat, och medan jag har ju det så kan jag fritt fram. Har du någon speciell kniv eller någon speciell operation? Nej, alltså jag brukar mer så här Oledoff, kinkelane, koffebane, vinkelbane, Oledoff. Hur har det gått med de andra personerna? Det har faktiskt gått bra, jag har 4,5 stycken. Alla en fick en extra näsborre. Jag råkar slita med kniven. Men i övrigt så har det faktiskt gått väldigt bra. Så nu ska vi fixa till det här så det inte har ont i mer längre. Lite mer bedövning. Jo, det är det här. Då ska vi se, då skär vi. Oj, aj. Så, där. Nej, men det där blir lite fint. Det är klack. Ja, nu ska vi se om det har ont längre. Nej, men det där ser inte alls så bra ut. Jo, men har ont. Nu blir jag tokig här. Men har du ont? Nej, det har jag inte. Men jag vill då har vi löst problemet. Jag vill gå normalt. Nej, det var inte det du efterfrågade när vi träffades första gången. Nej, men jag vill gå... Nu har vi fått följa med svartambulansen här i Oslo. Och vi kan ju se hur det går. Hej då, tack för att ni tittat.